goth-ögon har blivit väldigt stort just nu. Men Jean-Pierre, hur gör man för att få till det egentligen? Det är ju ganska trixigt. Ja, så trixigt är det inte egentligen. Du säger det? Nej då, ingen fara. Och egentligen, alltså goth är ju bara de nya sotade ögonen. Och så här går det till. Spännande. Först av allt så gäller det att ha jämnt underlag på ögonlocken. Mm. Och det här är för att det inte ska lägga sig i veck eller någonting. Och goth är ganska perfekt make-up-stil att bättra på dagmake-upen över till kväll. Det här är en nyans som går under benämningen Greach. Mm. Som är en slags grå, brun, lila, lite odefinierbar. Mm. Och den kan finnas i flera varianter. Men den här typen av nyans är lättast att jobba med om man inte är så van. Det här är ett viktigt moment att liksom verkligen arbeta in skuggan. Så skaka av. Och sen börja mitt på ögat närmast fransarna. Tryck in färgen. Du kan använda hela sudden, för vitsen är nu att vi ska täcka över hela ögonlocket. Men färgen ska vara som mest koncentrerad närmast fransrötterna. Det här är ett trick som man kan ta till för att undvika att det sotar sig under ögonen. Ett tunt lager direkt under ögat så här. Som man sedan vaddar bort. Okay. För på så vis så fastnar skuggan inte i din foundation utan den är lättare att liksom svepa bort sen. Mm. Och sen ett lager till. Det gäller liksom att jobba in intensiteten så att det inte alltid man liksom behöver få allting på en gång utan jobba in intensiteten. Så, där har vi ovansidan. Mm. Nu ska vi till det svåraste egentligen. Det är undersidan för det är där alla fegar ur. Just det. Det ska bli spännande. Samma sak där. Börjar i mitten och så jobbar jag mig utåt sidorna. Jag ska ebba ut lite mot den inre vrån. Och lite intensivare på yttre sidan. Mm. Och nu ska vi knyta ihop den här översidan och titta uppåt. Och undersidan. Och här liksom trycker man in. Sådär. Mm. Nu har jag liksom en ganska bra grund. Mm. Sen tar jag en mörkare skugga. Och samma sak där. Bara närmast fransrötterna. Mm. Och här vill jag inte ha en hård kant eller någonting. Utan jag liksom bara. För att få den här sotiga känslan. Sådär. Titta. Mm. Mm. Perfekt. Och sen så toppar jag med mascaran. Just det. Vad ska man välja för, vad ska man för färg på mascara då? I det här fallet så tycker jag att en svart gör sig ju absolut bäst. Mm. Mascaran. Alltid trycka av. Mm. Man får bort överskottet. Börja i mitten. Rugga lite. Och dra ut. Mitten. Och dra ut. Utsidan. Och nu när vi har liksom gjort oss av med mascaran på mitten och utsidan så kan vi röra oss mot och titta lite till sidan. Innerdelen där vi ska ha minst. Så det är liksom, allting är väldigt logiskt att man tänker strategiskt hela vägen. Det vanligaste felet som ni tjejer gör är att ni liksom jobbar för fort och för hafsigt med mascaran. Mm, det känner jag igen. Mm, vi ska ta undersidan också. Och här jobbar jag med spetsen. Lite till där. Titta alltid. Ingenting går på automatik. Utan man tittar och ser. Behöver jag mera? Så. Där. Och det här ser man ju att varje steg så kommer den här sotningen fram. Så att sotningen händer inte på en gång. Många gör ju felet att de tar jättemycket skugga. Mm. Och sen blir det svårt att få den här sotade effekten genom att lägga på mörkare. För att du kan inte toppa det. Utan för varje steg så får man lite till liksom. Nu liksom med mascaran så är pricken över i och du får den här soft sotade effekten. Mm.